64. 64. 64. Negacija 1. Negation 1. Negation 1. Ne razumijem riječ. Jag förstår inte ordet. Jag förstår inte ordet. Ne razumijem rečenicu. Jag förstår inte meningen. Jag förstår inte meningen. Ne razumijem značenje. Jag förstår inte betydelsen. Jag förstår inte betydelsen. Učitelj. Läraren. Läraren. Razumijete li učitelja? Förstår ni läraren? Förstår ni läraren? Da, razumijem ga dobro. Ja, jag förstår honom bra. Ja, jag förstår honom bra. Učiteljica. Lärarinnan. Lärarinnan. Razumijete li učiteljicu? Förstår ni lärarinnan? Förstår ni lärarinnan? Da, razumijem je dobro. Ja, jag förstår henne bra. Ja, jag förstår henne bra. Ljudi. Folk. Folk. Razumijete li ljude? Förstår ni folk? Förstår ni folk? Nej, ne razumijem ih tako dobro. Nej, jag förstår dem inte så bra. Nej, jag förstår dem inte så bra. Prijateljica. Väninnan. Väninnan. Imate li prijateljicu? Har ni en väninna? Har ni en väninna? Da, imam jednu. Ja, jag har en. Ja, jag har en. Kćerka. Dottern. Dottern. Imate li kćerku? Har ni en dotter? Har ni en dotter? Nej. Nemam. Nej, jag har ingen. Nej, jag har ingen.